kommer mot oss. Ja, vi tar dem all lätt om jag shapar honom. Ja, ska vi? Ja. Vänta, stoppa en mob. Classic. Alltså, det stör mig så grovt att han gör så. De går ner i vattnet nu, de går ner i vattnet nu. Jag har dem på track humanoids. Jag ser dem. Det är så lätt att dö i vattnet för att man är helt off-guard. Jag vet, de fattar ingenting. Dålig movement speed också. Shapar du warm då? Bara blinka. Fan, vad är de? Jag måste zooma in. Shippar. Ja. Han trinket då. Vad var det där? Shippa en. Kanske dispel. Nu har vi han. Ja, du får göra jobbet. Han kommer chargea mig. Vi får göra det först. Jag har jobbet. Putting in work. Det gör han. Voro. Easy clutch, man. Han är med! Yes! Breathen, fan. Åh, oh, får jag in min lilla serpent sting här på han? Åh, oh, så är det. Skriv slash no till han, du är i range, No way. No. Så ja, vi vinner lämning. Ja, brutalt dessutom dör i vattnet. Fan vad skönt att vinna den där. Du vet, mitt pet och jag sköt så mycket så pushbacken på den stackars priesten. Han får lägga en flash heal på 60 hopp, 60%. Han fick inte av den. Det är fan struggle alltså. Han fick inte av den, mannen. Vad ska du göra? 60% hopp, jag går upp, måste komma runt ju. Ja, det är inte så. Le parcours. Jävla skön med track human.